Som ni såg, jättelätt. Knaka hela kroppen. Och då är nästa, 140. Förr då gjorde man det jättefort, så var man inte andfådd i alla fall. Så där, nu börjar jag bli lite varm i kroppen, då kan jag höja farten lite grann. Det som är det svåraste i det här, det är att kunna hålla fast stenen i armarna. Det är ofta det som är begränsningen, så i och med att armarna har varit det bästa jag har jämt, så det har varit en bra övning för mig. Däremot så, tack vare att man är stark i armarna, så jag lyckas dra av bägge bicepsenorna så man är lite ihoplagad. Så därför ska jag prata lite så här, för då hinner värmen liksom spridas i lederna, så blir man bättre och bättre. Så, ska vi göra tryck igen.